Visst är det en blomma med typ färg? Ja, det är typ det du ser. Fast färgen är typ mosad och samtidigt inte mosad. Och lagt den på glasskivan och tagit bild underifrån med ljuset från sidan. Så att det upplevs som att blomman flyter med färg. Skolan utmanar en och vill jag testa andra saker. Vi har massa olika ljus som man får testa. Vi får även jobba med Phase 1-kameror, vilket är jättekul. Vi får jobba med Blackmagic. Om du får testa på allt så kan du hitta dig själv. Efter skolan så skulle jag vilja jobba med modefotografi och still life. Och det jag skulle vilja förmedla i mina bilder är oftast en produkt eller sälja en produkt. Men även en berättelse.